Ja, jag trodde att jag tog ett kort här, men i alla fall, vi har våra ständiga solglimtsreporter som utåker tunnelbana i Stockholm. Och här har vi då några medresenärer. Här har vi då Daniel och Linnea. Och här har vi då Lena, de ser glad ut, precis som att du tagit sig en liten jävel. Och här har vi... Oj! Nu höll du på att gå åt helvete alldeles där. Men det fixade sig. Det är så här det ser ut på tunnelbanan i Stockholm. Ja. Detta var bara ett litet kortreportage. Ja, nu ska jag se. Så, ja. Linnea vinkar då. Hej då. Hej.